57 dagar kvar. Gurka och jelly beans. Mormor tog en vagn utanför Ica och lyfte i Bobo. Bobo brukade aldrig vilja sitta i den vanliga sitsen för barn, utan där varorna ska ligga. Mormor sprang några steg, hängde sig över vagnen och lyfte upp fötterna. Så rullade de in i affären. Bobo skrattade högt. Jag gick några steg bakom. Det var lite pinsamt. Men å andra sidan, jag kände ingen här. Inte än i alla fall. Det gjorde mormor. Eller hon hälsade åtminstone på varenda människa som gick förbi. En del hälsade tillbaka och andra stirrade bara. Jag såg dem viska saker till varandra. Men sånt berör inte mormor. Det finns bara en sak i världen som är värre än folk som talar om en. Och det är att de inte talar om en, sa mormor en gång. Har man en gång träffat mormor kommer man ihåg henne. Hon ser inte precis ut som en tant i 65-årsåldern. Den här dagen hade hon tajta svarta skinnbyxor, högklackade gröna skor och en bomberjacka med silverpaljetter. Långt grått hår och minst 5 rasslande guldhalsband och rött läppstift. Jaha, sa mormor när hon åter satte ner fötterna på marken. Vad behöver vi? Bobo pekade mot jordgubbarna. Jordgubbar, det måste vi ha, sa mormor. Bobo pekade på en mörkgrön vattenmelon som nästan var lika stor som en badboll. Vattenmelon, ja, det måste vi också ha, sa mormor och lyfte ner den i vagnen. Den landade med en tung duns mellan Bobos ben. Jag älskade att handla mat med mormor. Det gjorde vi alla. Maiken och Bobo också. Därför följde vi alltid med till affären. Maiken, som lätt skulle vinna tävlingen hetsigast i Sverige, hade redan sprungit i förväg in i butiken. Troligen stod hon vid lösgodisavdelningen och åt upp alla de godisbitar hon hittade på golvet. Hon brukade göra det. De ska ju ändå slängas, som hon sa. Mamma blev galen när Maiken gjorde så, men mormor verkade inte bry sig. En anledning till att vi älskar att handla med mormor är att hon aldrig skriver någon lista innan. Hon bara handlar det hon känner för. Mamma har alltid en mycket noggrann lista. De varor hon kan klara sig utan ifall det blir för dyrt står inom parentes. Det är omöjligt att övertyga mamma om att köpa något som inte står på listan. Särskilt nu när hon inte har något jobb. Mormor behöver man inte ens fråga. Man bara ställer ner det man vill ha i vagnen. Och så länge det inte är något med för mycket konstiga tillsatser i, som heter saker som E314, så köper hon det. Jag hade ju varit i den här affären förut förstås, men bara när vi var på besök hos mormor. Nu skulle vi bo här och det var i den här affären vi skulle handla framöver. Jag började nästan dregla när jag tänkte på allt gott vi skulle kunna äta. Jag lade till det på min lista över vad som var bra med flytten. 1. Eget rum. 2. Köpa vilken mat man ville. Men den viktigaste punkten var denna. 3. Omstart. Att vi flyttat till Skärblacka innebär nämligen att jag skulle kunna reboota mig själv. Bli en ny människa. Min plan var att jag skulle bli populär. Omåttligt populär. Jag ville att folk skulle skrika och svimma när jag gick förbi. Jag ville skriva autografer. Jag ville att folk skulle ta selfies med mig och springa fnittrande därifrån. Jag ville bli som Kanye West eller Beyoncé. Okej, det där var kanske lite väl optimistiskt. Eller en mer realistisk önskan var att jag ville kunna prata med folk utan att de tittade på mig som om jag vore ett freak. Jag ville att folk skulle välja mig till sitt lag på gympa. Jag ville att de skulle lyssna när jag pratade. Och ville jag sitta bredvid mig i matsalen. Det hade inte direkt varit så i Stockholm. Jag hade i och för sig haft en vän, Walter. Men han lyssnade inte överdrivet på något jag sa. Vi hade tagit sällskap från skolan ibland. Hörts på sms lite då och då. Sätts någon enstaka gång på en helg.
Men om jag ska vara ärlig så tror jag mest att han var med mig för att han inte hade någon annan att vara med. Och inte för att han tyckte att jag var en sån himla awesome person. Mamma hade alltid sagt att jag är en unik människa. Att jag är annorlunda och speciell. Fast egentligen är det nog bara ett snällare sätt att säga konstig på. Jag hade exakt 60 dagar på mig att bli en ny person. Eller ja, 57 nu då. Sedan var sommarlovet slut och jag skulle börja i min nya skola. Mosstorpsskolan. Det skulle givetvis inte bli lätt att förändra sitt liv på 57 dagar. Men det kunde ju heller inte vara omöjligt. Om man kan åka till månen borde man ju kunna bli populär. Eller? Vi hade inte ens hunnit förbi grönsaksdisken och Bobo drunknade redan i alla vattenmeloner, salladshuvuden, majskolvar och jordgubbsaskar som mormor lagt ner. Gujka! Ropade Bobo och pekade ivrigt på stort berg av gurkor. Bobo älskar gurka och det är också ett av de få ord han faktiskt kan säga. Och för en som fyller 4 i december är det kanske inte superbra. Men vi blir glada varje gång hon säger något alls. Bobo älskar gurka mest av allt i hela världen. Eller mest älskar hon förstås mamma och Majken och mig. Men sedan kommer nog gurka. Ibland tror jag nästan att hon älskar gurka mer än sin pappa. Bobo och Majken har en annan pappa än mig. Svedrik. Han heter så. Alla bara, sa du Fredrik? Nej, Svedrik. Och även om han definitivt har varit mer närvarande i deras liv än min pappa i mitt, eftersom jag har träffat min pappa exakt 0 gånger, så skulle han väl inte bli framröstad till årets pappa direkt. Svedrik är snäll och glad och ger en superhärliga björnkramar, men det är liksom ingen action på honom. Det här med att skaffa ett jobb tyckte han till exempel var väldigt svårt. Och det här med att diska också. Det här med att städa med och att laga mat. Och att handla och byta blöjor på Bobo och att ens resa sig ur soffan för att hämta Majken på skolan eller Bobo på förskolan. Till sist orkade mamma inte med honom längre, för hon gjorde liksom allt. Hon sa att det var som att vara mamma till 4 barn, bara det att en hade skägg och drack folköl. Så hon ville göra slut. Vilket var bra, antar jag. Men det var liksom Svedriks lägenhet och mamma hade inte direkt råd att fixa någon ny. Och när man är undersköterska med 3 barn, en enorm hund med endast en pungkula, 2 virvelmarsvin vid namn Tarsan och Frasse och en sköldpadda, vill banken tydligen inte låna ut så mycket pengar till den. Även om man alltid har betalt alla räkningar i tid i hela sitt liv, som mamma besviket skrek. Så nu har vi flyttat till mormors stora gula trähus i den här hålan som heter Skärblacka. Som ligger en bit från Norrköping där alla pratar, ja, hur ska jag säga, lite speciellt. Östgötska kallas dialekten. Jag vet inte hur jag ska härma den. Men till exempel när mormor ska säga mjölk säger hon det liksom jättetjockt L. Och det känns som om hon betonar öet väldigt länge. Så här, mjölk. Mjölk. Det är nog enda nackdelen med Skärblacka. Det och att det har en enorm pappersfabrik som gör att det luktar bajs i hela byn ibland. När vi kom fram till godisavdelningen stod Majken mycket riktigt där. Men hon åt faktiskt inte av godiset. Istället såg vi hur hon hällde ut något från en liten ask rakt ner i en av de genomskinliga godislådorna. Vad gör du? Frågade jag. Majken vände sig mot oss. Hennes fräkniga ansikte sken av glädje. Hon försökte viska, men hon kan liksom inte. Hennes röst är inte gjord för visk. Jag gör ett bus! Jaha, sa mormor intresserad. Vad är det för bus då? Majken fnittrade och höll upp asken mot oss så att vi kunde läsa. Bertie Bott's Every Flavor Beans. Men, Majken, sa jag. Jag hällde ner dem i jelly beans-lådan. Vad är det för något? Frågade mormor och sträckte sig efter godisasken. Det är från Harry Potter. Det finns alla smaker i hela världen i den.
En grön kan smaka snor eller äpple beroende på vilken man får. Man vet aldrig vilken. De ser likadana ut. Ibland smakar de som dagmaskar, öronvax eller spya. Men ibland har man tur och då får man en citron. Jag fick dem av min kompis i Stockholm. Hon köpte dem på Harry Potter-museet i London. Oh dear. Öronvax och spya. Det låter inte särskilt aptitligt, sa mormor och räckte tillbaka asken. Nej, jag vet. Det var därför jag hällde ner dem här. Du kunde ha gett dem till mig, sa jag. Jag älskar ju jelly beans. Man kan väl bara spotta ut, de är äckliga. Jag gör vad jag vill med mina jelly beans. Men ändå, sa jag surt. Detta är ett helt onödigt gräl, sa mormor. Jag kan köpa nya åt dig, Sigge. Vi såg mot den genomskinliga godislådan som var till bredden fylld med jelly beans i alla regnbågens färger. Jag gick fram till den, öppnade locket och rörde omkring lite med plastspaden. Det var omöjligt att skilja de Mike'n hällt i från de andra. Får jag kanske välja någon annan godissort, sa jag hoppfullt och såg upp mot mormor. Kör hårt, darling, sa mormor och nickade uppmuntrande mot godishyllan. Fast det inte ens var lördag. Jag och Mike'n blev helt vilda. Vi plockade säkert på oss ett halv kilo var. Bobbo var däremot väldigt nöjd med sin gujka. Som sagt, vi älskar att handla med mormor. Nu går ni in och gör frågorna.